Jag heter Johanny Larienko och jag jobbar som kommunikatör på Bildningsalliansen. Under hela webbinariets gång så får du gärna kommentera i chatten, det vill säga skriva frågor eller dela med dig av en erfarenhet. Eller om det är någonting du tycker är otydligt, att du vill be om ett förtydligande, eller du har en annan erfarenhet, du har sett det på ett annat sätt eller håller inte med om det jag säger. Det som jag tänkte prata om idag är någonting som ligger mig nära om hjärtat. Men det är också saker som jag håller på att lära mig hela tiden. Jag kan absolut inte allt, utan det här är en läroprocess för mig. Därför att temat för dagens webbinarie, det är hur går man från att ha möten överlag, att kunna ha ett möte, att få det tekniska att fungera, med att ha ett online-möte. Med ett online-möte menar jag att det kan vara ett webbinarium, en föreläsning, en kurs, ett projektmöte, ett kanslimöte, ett styrelsemöte eller vilken annan form av möte som helst som man har över nätet. Hur går man från att ha de mötena, att bara lyckas ordna dem så att alla kommer in i rummet, till att mötena blir interaktiva, deltagande, så att de som är med i mötet känner att de hörs och syns, och att man därmed också kan ordna andra sorters möten eller möten vars idé inte bara är att förmedla information utan också skapa nya saker tillsammans. Därför att jag tror nämligen att vi kommer att leva ganska länge med den här situationen, med coronan och med nedstängt samhälle. Och jag tror också att efter den tiden, när vi igen får träffas och mötas, och vi ska naturligtvis träffas och mötas, så kommer det finnas många tillfällen där vi ser att man kan faktiskt också ordna en del saker över nätet. Och då tänker jag att det är en process vi går igenom. Från att överhuvudtaget ha tänkt att okej, nu kanske vi har nätmöten för att vi måste, till hur kan vi göra nätmöten så bra som möjligt. Och bra för mig betyder möten där deltagarna, de som är med i mötet, har möjlighet att ge feedback, kommentera och utveckla. Vi har alla måste lära oss ganska mycket nytt under det här året. Och bara det att få det tekniskt funka har varit en utmaning för många av oss. Och förhoppningsvis så känner du dig lite tryggare med just den biten nu. Om du inte gör det så finns det hjälp att få. SFV, Bildningsalliansen och Förbundsarenan har gjort ett antal webbinarier med grundinstruktioner och hjälp för olika verktyg, framförallt Teams och Zoom och Google Hangout / Meet. Och det finns också en kurs med Linda Manila om hur man planerar och hur man jobbar, hur man ska tänka och hur man kan göra. Allt detta finns på SFVs YouTube-kanal. Så det jag tänkte jag ville prata om mer idag, så det är mera steg två. När vi känner oss trygga med det där, vad händer då? Hur går vi vidare? Hur gör vi det till någonting bättre? Det kan lika mycket handla om teknik som om en mental inställning till hur vi förbereder oss. När man planerar ett interaktivt möte eller ett deltagande möte, när man ska träffas för att vara kreativ eller för att man vill ha deltagarnas input, så precis som i ett fysiskt möte så är det därför bra att tänka på när man schemalägger ett möte på nätet, vilken tid på dagen man lägger det. Det är ju en viss skillnad om man har ett möte som börjar klockan 8 på morgonen, klockan 1 på eftermiddagen eller klockan 6 på kvällen. I vissa fall kan man inte styra det där, därför att man kanske har en styrelse och folk har arbeten och jobbar dagtid, och därför så måste man ha mötet på en tid som är efter arbetstid, och då är man begränsad av det. Då kan man istället fundera på vilken veckodag som är bäst. Klockan 6 på kvällen, en fredagkväll, är kanske för många inte den optimala tiden. Det finns ingen enkel lösning att säga att ha alltid mötena klockan 2 på tisdagar så blir de jättebra. Men fundera på att det är faktiskt skillnad vilken tid på dagen och vilken veckodag som du håller de där mötena. Det andra som du har kanske lite mer kontroll över är hur långa mötena ska vara. Det är generellt sett väldigt fiffigt att ha möten vars mötesrum öppnar en stund innan. Och det är för att jag ska hinna testa allting. Och om jag skulle ha haft gästföreläsare eller annars som skulle komma och presentera, så skulle de hinna pröva sina slides, så att man inte behöver göra det inför hela publiken eller hela gruppen. Och deltagarna hinner också komma in, logga in och säga att allt är okej, och sen gå och hämta en kopp kaffe eller liknande för att komma igång. Och det är också fiffigt att man funderar på hur långa möten man ska ha. Jag har varit med om ganska många möten, både virtuella och fysiska, som har varit i mitt tycke alldeles för långa. Det är lite olika vad som är möjligt. Om det är en stor grupp människor man ska mötas med, kan det vara svårt att säga nu håller vi det till 2 timmar för att vi ska ha ett nytt möte snart igen. Men jag skulle
mycket starkt vilja understryka att det är bra att fundera på om ni kan hålla mötena lite kortare. Det är nämligen så att när man är med i ett möte på distans så dels är det ganska intensivt och krävande. För man måste sitta och lyssna hela tiden. Det finns inte riktigt någon dödtid automatiskt i mötet. Och det andra är att om det blir ett väldigt långt möte och det dessutom är lite ofokuserat så är risken stor att folk gör någonting annat. Det här sker också på vanliga möten. Folk tar upp sin telefon, kollar sin e-post, börjar surfa eller vad som helst. Vi kan inte hindra folk från att göra det. Men om vi är tajta med tiden, det vill säga vi sa idag att vi skulle börja klockan 1, så då börjar vi klockan 1. Inte 5 över 1 eller 10 över 1, utan vi börjar klockan 1 och vi har hunnit testa i förväg att det fungerar. Och vi avslutar när vi säger senast 14:30 i det här fallet, så att man kan lita på det. Jag hoppas att det ska hjälpa folk att orka vara fokuserade den tiden, såvida mötet till sitt innehåll fortfarande är intressant och meningsfullt och engagerande. När det gäller roller är det här också någonting som vi på sikt när vi gör fler webbmöten allt mer behöver ta ställning till. Det vill säga, om en person är den som ska föreläsa, berätta, presentera, också ta hand om alla deltagarna, följa med i chatten, vara teknisk assistans och hjälpa eventuellt externa föreläsare och gäster med sina skärmdelningar och allt vad det är. Det blir väldigt svårt för en person att göra allt det där. Och framförallt är det väldigt svårt om den personen också ska skriva anteckningar från mötet och följa med och leda diskussionen innehållsmässigt. Om det är möjligt, fundera på ifall ni kan fördela arbetsrollerna lite grann så att det är flera personer som är involverade som gör olika specifika saker. Det här kommer att hjälpa jättemycket. Det går inte alltid och det är inte alltid ändamålsenligt ifall man har bara ett litet styrelsemöte. Då behöver man kanske inte det, men genast man har ett lite större möte och framförallt om man har möten eller träffar med folk i projekt där man inte känner varandra hemskt bra eller utomstående, så blir det här också en signal på hur proffsigt eller oproffsigt man förmår att hantera mötet. Sen när det gäller instruktioner i förväg. Ni fick instruktioner till det här mötet väldigt sent, det är jag medveten om, så vi följer inte allt och jag följer inte alltid den här checklistan heller. Ju tydligare man kan vara instruktionerna, vilken typ av möte man har, hur man kommer in, vart man kan vända sig om man har tekniska problem och vad som förväntas av en, om det finns något förhandsmaterial att ta hänsyn till eller läsa på inför eller liknande, desto bättre. Alla kommer inte att läsa välkomstbrevet, men några kommer att göra det. Alla kommer inte att förbereda sig, men några kommer att göra det. Det gör att det blir hemskt mycket lättare i själva mötet sen. De här sakerna är sådana som är bra att tänka på före mötet ens börjar. Under mötets gång, så det är att när man öppnar mötesrummet, att man öppnar det en stund innan, som jag sa. Att man gärna får vara ganska tydlig med information och handledning. Om man ska använda tekniskt verktyg som folk inte är bekanta med, så behöver man ange, man behöver ge tid i mötet så att folk får öva på det. Alternativt, man skickar ut den informationen i förväg. Om du gör det, du skickar ut informationen i förväg att den här mötet ska vi använda det och det verktyget och här är länken, så kan du ändå inte vara helt säker på att alla som ska delta kommer att ha testat det. Så det gäller alltså att ta den tiden att ge instruktioner, till exempel använd chatten för det här eller räck upp handen. Också här under mötets gång så är det frågan om roller. Om man kan ha en rollfördelning så underlättar det för dig. Ju mer teknik du använder, ju mer tekniska lösningar du använder, desto mer komplicerat eller komplext blir det och desto lättare blir det att någonting går fel. Det är en bra idé att testa på nya verktyg. Det är en bra idé att försöka ta i bruk. Och jag hoppas att några av de verktyg jag tänker visa här idag är sådana att du blir nyfiken på och vill pröva dem. Ifall de känns som intressanta eller du prövar dem idag och säger men visst, det här skulle jag kunna använda till och så vidare. Men då är det väldigt viktigt, och det har jag lärt mig verkligen de sista 2 månaderna när vi har mycket fortbildningar, kurser och möten, att det går inte alltid som på Strömsö. Så man behöver en plan B. Om man då har byggt upp hela mötet kring att vi ska göra allting i ett verktyg och så ligger servern nere, eller 15 personer av 25 kommer inte in, eller ens 3 personer kommer inte in, vad gör man då? Det är naturligtvis jobbigt att alltid ha en fullständig plan B för allting. Det förstår jag. Men att vara medveten om och ha någon slags förplanering för vad man gör om det händer. Att vad är det lättaste sättet vi kan göra det här på? Och sen då undersöka vad det var som hände och försöka åtgärda det ifall man ändå vill använda den där tekniken. Det behöver inte vara någon hemskt komplicerad lösning som man använder. Det kan vara något ganska enkelt som inte fungerar som man har tänkt. Efter möten, om man vill att deltagarna ska känna att de har varit delaktiga, så är det, tycker jag, viktigt att man har någon form av uppföljning av det man kom överens om. Om man börjar jobba på en mindmap eller man börjar göra en plan, om man har fått en drällvis hög med nya idéer eller förslag
aktiv verksamhet, så är det viktigt att man talar om för dem som har anmält sig eller som deltagit vad man kommer att göra med dem. Vad är det som kommer att hända? Hur går vi vidare med det här? Jag har fått väldigt många utvärderingsblanketter. Det finns väldigt, väldigt mycket utvärderingsblanketter i min omgivning och kanske i din också. Fundera på att behöver du göra en utvärderingsblankett till varje möte? Själv tror jag inte det, men om du använder ett nytt verktyg eller försöker förnya ditt sätt att ordna möten på, så kan det vara meningsfullt att försöka fånga upp av deltagarna just kring det. Alltså inte allting i mötet, men just kring det interaktiva elementet, eller kände du dig delaktig, eller var min information tillräckligt tydlig till dig, så att vi lär oss. Min erfarenhet är nämligen den att man kan inte bara gå på magkänsla. Ja, men det här kändes bra och kul. Och man kan inte heller helt och hållet lita på de 2-3 personer som kanske stannar efter mötets slut och säger, men visst, det här var jättekul, det här var jättebra. Det viktiga är att man försöker få fler också kritiska kommentarer om man kan. Därför att även om det är skönt med beröm och det är roligt att folk säger att man var bra, så lär man sig ändå allra mest av de som är kritiska eller de som det inte fungerade för. Eller som har en annan åsikt om hur man kan ordna det hela. Det betyder inte att de har rätt, det betyder bara att man måste vara lyhörd, menar jag. Och sen är det bra efteråt att också ta de här funderingarna på nästa steg. Att man följer upp på något sätt, så att uppföljningen är dels vad man skickar till deltagarna, att så här kommer vi att jobba med det här nu, eller det här är som händer. Och sen att man också går in för att genomföra de där nästa stegen. Okej, så det där var en väldigt kort mental checklista som egentligen, tycker jag, mycket handlar om mötesteknik eller vilken typ av atmosfär vi vill skapa i de rum som vi befinner oss i, oavsett om de rummen är fysiska eller virtuella. Nu ser jag att vi har sammanlagt 57 personer här inne i rummet, och det är jättebra. Och nu skulle jag kunna göra så att jag ställer en öppen fråga. Lite grann som när man har ett fysiskt utrymme, så säger man, är det någon som har frågor kring det här? Det kan jag göra. Och ofta, enligt mig, min erfarenhet, så är det så att då är det någon som gärna vill dela med sig. Väldigt många förblir tysta och har kanske åsikter, men vill inte räcka upp handen, vill inte prata inför alla, eller vet inte hur man ska formulera sig, eller vill vänta på att någon inte vill inte ta plats. Det här är vi, alla som har ordnat arrangemang av olika slag, vet det här. Så här är det väldigt ofta. Så nu tänkte jag slänga in er en liten stund i breakout room, slumpmässigt. Så att ni blir mellan 3 och 5 personer i små rum. Och ni har 5 minuter på er att prata med varandra. Jag tänker inte be er om någonting speciellt. Ni får ingen fråga, ingenting ni ska ta ställning till. Utan det ni har hört nu, och hur reflekterar ni kring det här? Och de av er som då använder Teams, för att organisationen använder det, eller ni har deltagare som inte får använda Zoom. Det kan jag säga att breakout rooms kommer till Teams nu i november. Vi vet inte exakt hur det kommer att fungera. Men det ska bli väldigt spännande att se antagligen. Jag kan tänka mig att de har kopierat ganska mycket av Zoom-funktionaliteten där. Och då kommer man äntligen i Teams att kunna ha liknande typs möten, förhoppningsvis, som man nu kan ha i Zoom. Att använda breakout room som är inbyggt i Zoom, om man använder Zoom som plattform, är det enklaste sättet att skapa en form av interaktivitet. Som då handlar om att alla blir sedda och hörda. Jag satte inte den här breakout rooms-sessionen alldeles i början av mötet, för jag ville inleda med att berätta lite så att ni skulle få möjlighet att reflektera kring lite tankar om planering före, under och efter. Väldigt ofta gör vi så att om vi kan, så sätter vi ett breakout room väldigt tidigt. Inte för att vi tror att det kommer att komma så jättemycket nya tankar, utan för att deltagarna, att man blir sedd och hörd och bekräftad redan i början, betyder mycket för att man ska sen vara uppmärksam på det som sägs. Och känna att man är en del av det hela. Så det är lika mycket psykologi som att man hoppas att det ska komma jättemycket feedback. Så vi har slutat med att be alla breakout rummen att rapportera tillbaks. Eller använda dem för att folk ska skriva ner 5 saker som de sen ska säga. För det tar väldigt mycket tid. Och det brukar inte ge så hemskt mycket mervärde. Och då är det viktigt att man testar längden. Nu fick ni medvetet väldigt kort tid. 5 minuter. Och det här är en dragkamp för den som ordnar ett möte. Att å ena sidan så sa jag att vi ska inte ha för långa möten. Och vi ska tänka på att hålla tiderna. Å andra sidan, nu var ni 4, ibland 5 i vissa rum. Det betyder att alla av er kanske inte ens kan säga mycket mer än en hej. Och det har vi märkt, att man måste pröva sig fram när det gäller att använda breakout rum som en icebreaker eller som en social ingång. Det får inte vara för långt, för då blir det några som blir uttråkade. Och det får inte vara för kort, för då hinner man inte. Då blir man bara frustrerad att jag fick inte säga någonting. Då blir man ännu mer utanför. Så det är en balansgång.
Och vill någon dela med sig av ifall ni har goda erfarenheter av hur ni tänker kring att använda breakout rooms som funktion och längden och eventuellt kanske vilka instruktioner ni ger, så får ni gärna skriva det i chatten och dela med er till varandra. Jag vet inte om den kommer till alla, men jag får ganska regelbundet från Zoom en sån här e-post, kanske en gång i månaden lite drygt, där det kommer den nya appen är här och här är de nya centrala funktionerna. Zoom har också en blogg där de på engelska, där de meddelar om allting som är under utveckling och allting som är möjligt med de nya funktionerna. Och där är det viktigt att vara medveten om att om man tar i bruk, det har kommit nya funktioner i Zoom de sista veckorna och det gör det ofta. Att de syns inte för alla, och den som deltar måste också ha nyaste versionen av appen. Så när man testar de här nyaste funktionerna så måste man vara medveten om att det kanske inte beter sig och ser likadant ut riktigt för alla. Så då behöver man en plan B. Till exempel så kan man nu spotlighta flera personer, så man har en föreläsare och sen har man en som ställer frågor, eller man har en panel med tre personer, så kan man spotlighta dem så att de tre syns stort för alla. Det andra är att vi har den här Facebookgruppen Zoom-användare i Svensk Finland. Och om man då är okej att använda Facebook så kan man gå med i den. Och där kan man ställa frågor och få hjälp. Den var mer aktiv i våras. Därför att då var det så mycket Zoom och coronan. Det har varit lite lugnare eller tystare nu på senare tid. Men det kommer alltid då frågor. Och man kan också fråga att hej, är det någon som kan? Är det någon som gör? Är det någon som kan hjälpa med det här? Det finns ett antal verktyg för att samskapa på nätet, och Padlet är ett sånt som vi själva har använt i flera år. Men nu under hösten har vi varit med i nordiska sammanhang där man har använt Miroboard. Och det är en tjänst som i grundutförande, basversionen är gratis, och då kan man göra vissa saker. Sen om man betalar eller köper en licens så får man betydligt fler funktioner. Vi har inte köpt någon licens ännu. Jag vill mera visa det här som en lösning eller möjlighet. Det jag har tagit fram som exempel här är att de har en färdig mall, i det här fallet för brainwriting. Man kan använda en färdig mall som den här för att skicka länken till folk och säga här, varsågoda, gå och fyll på, vilken typ av evenemang ska vi ha? Dubbelklicka på en post-it note i raden evenemang, eller vilken medlemsrekrytering ska vi ha? Klicka på och så vidare. Så länge det funkar för alla så kan alla vara med och delta i utvecklandet. Att använda just den här formen av post-it notes i den här strukturen med en sån här brain map eller idéer, det är bara ett sätt. Det finns oerhört mycket möjligheter att man kan strukturera. Till exempel kan man göra så att man har ett webbinarium under en hel dag, och så har man programmet för webbinariet eller seminariet i Miro. Och där sätter man alla länkar till presentationer, alla powerpoints som man visar, sätter man länkarna till direkt här, och då blir det en resurs för deltagarna efteråt. Att de kan använda den här för att hitta det där materialet. Man kan också skriva fritt. Någon skrev testa nu här. Miro lär man sig lättast genom att leka med det. Genom att testa det. Den här adressen och den här Miron kommer att vara öppen. Jag kommer inte att stänga den. Så om ni nu inte här och nu hinner testa alla funktioner, eller ni inte får det att funka just nu men ni gärna vill testa senare, så är det fritt fram. Jag ser själv stor potential med den här som ett verktyg för att strukturera tänkandet tillsammans. Det är att man till exempel har en Padlet, så det funkar också, eller ett öppet en Google Drive-dokument som man delar med andra, det fungerar också. Det jag gillar med Miro är att det är lite mer visuellt. Jag kan se vilka övriga som är här, jag kan styra vilka rättigheter var och en har, och man kan skapa rättighetsgrupper. Det går också att skapa en Miro, eller man kan göra en länk till den här Miro som bara är titt rättigheter. Du har lätt att titta på det men inte redigera. Så att när man har någonting färdigt som man vill dela ut, så kan man använda det som en plattform för att visa någon produkt som man har, eller någon färdig idé när man har kommit så långt, så kan man visa upp den. Eller man kan ge alla titt rättigheter och sen diskuterar man i breakout rooms eller i Zoom, och sen är det en person som har editeringsrättigheter som skriver in det. Så man kan använda det hela skalan, från att alla deltar till att en eller två skriver eller tre skriver, att man kan ge redigeringsrättigheter. Sen så var det en här i gruppen som ville visa en Prezi-videofunktion, och det är jättebra för den fanns på min lista också. Men jag har inte hunnit göra en Prezi-videofunktion, jag hade en video som visar vad det är för någonting men jag har inte själv gjort den. Prezi har funnits ganska länge och har varit i många år ett alternativ till PowerPoints eller Keynote. Och Prezi for Video är då någonting som har lanserats lite större nu efter sommaren, vad jag har sett. Kanske det har funnits längre, men efter sommaren har de kört en ganska aggressiv marknadsföringskampanj. Och jag tror också det, att hur man presenterar någonting, att man skapar interaktion, att det blir en slags augmented reality eller en blandning av att det vi ser här, någon som pratar, och sen de här bilderna att den kommer ovanpå varandra.
det kan skapa en känsla av närvaro. Det är fortfarande inte interaktivt så tillvida att det är en person som presenterar. Men det kan fånga uppmärksamheten hos deltagarna. Och sen så tror jag att man då ska följa upp med en Miro board eller liknande, ifall man då också vill ha input av deltagarna. Alternativt man kör ett breakout room. Jag tror i tillägg till det att precis som att breakout room i början är bra för att få folk igång, så är det där enkla att man har en menti eller liknande. Man kan också göra en poll här i Zoom, men de är inte särskilt grafiskt intressanta, så jag gör det inte nu, men det går också att göra. Så får man bara det att man tillfrågar som deltagare om man får någon slags input, eller det bidrar på en delta på något sätt. Så det tror jag har en funktion att man skärper till sig och är med en stund igen, vilket är bra också för den som presenterar eller har ett innehåll att föra vidare. Så nu har vi tittat på några verktyg. Ett alternativ faktiskt till Prezi Video har jag också hittat, men det är begränsat till 25 samtidiga deltagare, så att det är ingen idé att vi demoar det här nu, därför att bara hälften av er skulle kunna komma in på det. Men jag sätter in det i chatten här så kan ni testa det sen själva vid eget, när ni har tid om ni vill. Så är det bra att känna till att den här typen av verktyg kommer hela tiden. Samtidigt är det viktigt att komma ihåg eller förstå att de också försvinner hela tiden. Vi har använt många verktyg under årens lopp som så småningom har gått omkull, köpts upp, försvunnit eller blivit inkompatibla när det har kommit nya säkerhetsföreskrifter eller när man slutar använda Flash och så vidare och så vidare. Så därför är det viktigt att, tror jag, hålla sig ajour med och titta på vad som är möjligt tekniskt, men inte bygga allting på en teknisk lösning eller sätta otroligt mycket tid på någonting som sen kanske ändå går omkull. Utan det här är mera, jag ser det lite grann mer som en krydda, som ett tillägg, som en attitydfråga. Att om du nu tänker att okej, nu ska vi förnya vårt sätt att presentera för att vi ska vara mer interaktiva, och så använder ni Prezi for Video eller Prezi, och så kommer ni fram till att det är jättebra, men så småningom har ni inte råd att ha det längre. Då finns det ett gratis alternativ, men då har ni redan vant er vid att jobba på det sättet. Och då är det också lättare att gå över till ett annat verktyg. Så det har den funktionen att man vänjer sig vid vad som är möjligt, och man vänjer sig vid att ställa krav. Man vänjer sig vid att inte nöja sig med det som bara finns tillgängligt, för att vi har alltid använt PowerPoint, eller det finns i vår Office-paket, så det är klart vi ska använda det. Så att gå från det till ett steg vidare. Så det är om Seatings. Det är bra att känna till att jag tillkommit just när det gäller breakout rooms nya, sprillans nya funktioner. En funktion som inte vi har hunnit testa ännu, men som jag tror kan vara väldigt intressant, det är att det finns nu ett nytt sätt att skapa eller dela upp folk i breakout rooms. Tidigare så har det antingen varit så att du har delat upp dem i förväg baserat på vilka som har anmält sig, så pre-assign. Eller så skapar du breakout rooms när mötet har börjat, och där kan du antingen slumpmässigt välja in folk eller manuellt sätta in dem i mötesrum. Det här har man alltid kunnat göra. Det som är nytt nu, det som har tillkommit nu under hösten, det är att man ska kunna låta deltagarna själva välja vilket mötesrum de går in i. Man kan alltså skapa 10 olika mötesrum eller 5 eller 15, och så kan man ge dem fiffiga namn som arbetsgrupp 1, arbetsgrupp 2 eller kafferum, projektrum och så vidare. Och så ska man kunna låta folk gå in och ut ur mötesrummen som de själva behagar. Det här löser en av de stora utmaningarna som det har varit med att använda breakout rooms på ett mer avancerat sätt. Nämligen att om folk har skickat sig iväg i mötesrum och hamnat i fel rum av hosten, värden, så när de sen går tillbaka till stora rummet så har det ibland varit jättesvårt att kasta in dem i rätt rum igen. Alltså att assigna dem. Zooms breakout room har inte uppfattat att det ska vara möjligt att man skulle kunna vilja göra det här. Och det har varit jätteproblematiskt. Så därför att om man kan låta folk själva välja rum så ger man deltagarna mycket större beslutande rätt. Det är två saker man måste tänka på om man ska dela ljud. När man väljer share screen i Zoom, så längst ner i den underbalken, under förutsättning att man har den nya versionen, appen av Zoom, så står det include computer audio. Väljer man inte det så hörs det ingenting, fast hur bra du hör det. Och den andra knappen där är optimize for video sharing. Det vill säga, om det är en video man ska visa, så fast Zoom är ganska bra, så kan det bli att hacka om man visar en video från YouTube över en Zoom-skärm. Så de två sakerna kan man titta på och ställa in
Och det brukar vara lösningen för de flesta. Om du bara vill dela audio, om du bara vill dela till exempel musik i ett väntrum eller bakgrundsmusik, så när man i Share Screen väljer Advanced uppe, längst upp i menyn, så finns där Share Computer Audio Only. Och då kan man välja bara ljud, men den ska man inte välja om man delar den här, om ljudet hör ihop med videobild. Så det här är orsaken till varför man måste klicka på det. Och att det inte syns på alla datorer kan ha att göra med två saker. För det första kan vissa datorer, om de är lite äldre, inte ha stöd för delat ljud, så att de inte orkar dela med sig av ljudet också. Eller det kan vara en rättighetssäkerhetsinställningsfråga i den datorn, att den tillåter inte Zoom att hämta ljud från datorn. Och då måste man gå in i säkerhetsinställningarna. Det är olika säkerhetsinställningsplatser för Mac och PC, men det är samma typs begränsning som kan uppstå. Man måste ge Zoom ganska omfattande rättigheter. Det är ju ett integritetsskyddsfråga att dela med sig av bild och ljud skilt. Och utmaningen där är att om du haft det fungera tidigare, sen uppdaterar du Zoom-appen, så har det ibland hänt att den har gått tillbaka till sina standardsäkerhetsinställningar. Så fast det tidigare funkar så slutar det funka, och då hänger det ihop. Då kan det hänga ihop med det här. Så det är det första jag ska titta på. På förra webbinariet så var det en fråga om ifall man behöver kunna göra slutna omröstningar, så att man till exempel väljer en ny ordförande eller en styrelse, eller man godkänner, ett årsmöte godkänner verksamhetsplan, budget och ger ansvarsfrihet och sånt där. Och då pratade jag om, jag tänkte påminna om och upprepa det på nytt, att det finns flera olika tjänster, just det där, den specifika funktionen, som är bättre att använda än Menti, bättre att använda än Polling i Zoom, därför att i båda fallen så går det att följa upp efteråt vem som har röstat på vad. Om du har ett behov för hemlig omröstning, anonym omröstning, men vill vara säker på att det inte är utomstående som kommer åt att rösta, så behöver du ett system, en tjänst som kan ta emot och registrera, men sen anonymisera hur de som har rätt att rösta har röstat. Men först alltså godkänna att den här personen har rätt att rösta. Och dessutom, om det råkar vara så att du har viktning, att olika har olika många röster. Det här händer, det finns både ett och annat förbund som har det. Att det, det är inte en person eller en människa, en röst, utan vissa kan ha flera röster. Då behöver man dessutom någon program som kan ta hand om den här viktningen eller bedömningen av hur många röster som finns tillgängligt för varsågod av de här kontorna. Och jag tipsade dem förra gången och jag har inte hunnit pröva den, men jag vill tala om det för er så att ni vet att den finns. På adressen nemovote.com/demo så kan man gå in och testa hur deras system fungerar, både som administratör som sätter upp en omröstning eller som deltagare som röstar. Och alla de sakerna jag sa, anonymisering, viktning, godkännande, integritetsskydd, finns inbyggt, vad jag förstår, i den här NemoVote. Nu ska vi pröva på någonting ganska spännande här till slut som sker utanför Zoom. Spännande tycker jag, för jag ser själv jättemycket potential i den funktionen eller den tjänsten. Det är igen samma sak. Det är en tjänst som jag faktiskt har testat, men det kan vara att någon av er inte kommer in eller har tekniska problem. Och här är det dessutom så att det är en tjänst som jag vill visa som fungerar bäst om man ger den tillåtelse att använda videon och mikrofonen, så att man kan vara där som person och att det syns, att man syns i bild. Och det betyder att man kan inte vara inne i ett Zoom-rummet samtidigt, för Zoom lägger nu beslag på video och ljud för er. Så även om ni har Zoom ljud och bild avstängd, så är det troligtvis så att den här tjänsten inte kan komma åt dem, därför att Zoom har, så att säga, lagt beslag på dem och pantat dem. Och den tjänst som jag vill tipsa er om, så den heter wonder.me. Den kommer att se ut så här om ni lyckas logga in. Man kan göra olika layouts på rummet, men jag har nu gjort en sån här layout där jag har skapat 6 olika rum eller avdelningar. Poängen är att om du skapar ett breakout-rum så är du inne i ett Zoom, och då fram till vi vet att det fungerar problemfritt i ett Zoom, att folk kan byta rum hur som helst, så kan det vara behov för, eller ni kan ha glädje av att ha tillgång till en funktion som wonder.me kan erbjuda, som handlar om att man kan före ett möte eller efter ett möte eller vid en lunchpaus erbjuda en plats där folk helt själva kan gå in och prata med varandra utan att det styrs från toppen. Jag har nu skapat 6 stycken mötesrum där. Det betyder att när ni loggar in så kan ni välja att gå till ett av de mötesrummen
Och vill ni prata med någon annan så drar ni er själva i närheten av någon annan och då uppstår en liten bubbla där ni kan prata med varandra. Sätter ni på videon och ljud så kan ni prata som ett videomöte. Ni kan bjuda in någon annan. Det kan vara flera i samma grupp. Och om ni känner att ni är färdiga så kan ni dra iväg med er själva till en annan grupp eller ta kontakt med någon annan. Så det går både att chatta och skriva. Och poängen här är att det är väldigt deltagarstyrt. Deltagarna kan själva välja vem de vill prata med och hur länge de vill prata. Så när det gäller det som vi kan göra i fysiska utrymmet, vi kan ha en kaffestund tillsammans, vi kan idea fram, vi säger hej, du har en idé, hur skulle det vara med det här, jag skulle vilja utveckla en sån här sak. Allt sånt som är jättesvårt att göra i stora grupper, i Zoom och i Teams, det kan man potentiellt sett göra i wonder.me.